drog precis i fan. Nej, fan, han pratar också lite. Den har jag aldrig åkt med. Vad de här två? Aj, kommer du med? Jag kan inte kolla på den här. Ja, men då börjar jag med den här. Jag försöker stå och läsa serien. Jag var också med SWE för en liten. Om vi fastnar i den här nu då är vi rökt. Ja, det var en gång sensor vart hissen är. Ja, det. Hon kunde knappt det. Nej, fy fan vad fint. Okej. Jag kan pranka folk med de här inser att den alltid har... Fan, det gick inte. Och den ska stå med dörren öppen. Det går inte.